Ja, hejsan allihopa där ute. Idag har vi pingstafton den fjärde i sjätte. Och en temperatur på ungefär 14 grader. Det blir varmare under dagen. Men jag ska gå in på den här Amineh Kakabakeh. Amineh Kakabakeh, lite uppgifter om henne. Född den 6 december 1970 i Sagets i Iran. Är en svensk politiker. Alltså, hon är riksdagsledamot sedan 2008. Invald för Stockholms kommuns valkrets respektive Stockholms läns. Amineh Kakabakeh. Född den 6 december 1970 i Sagets i Iran är en svensk politiker. Hon är riksdagsledamot sedan 2008 invald för Stockholms kommun. Varför jag läser upp lite uppgifter om henne nu? Det är om hon ska bli trovärdig i framtiden så borde hon verkligen se till så att den här Morgan Johansson blir fälld nu nu på tisdag är det väl, om jag inte minns fel. Jag tycker att jag har svårt att acceptera egentligen att en människa från ett annat land sitter i riksdagen. Jag kanske har fel. Jag vet inte. Jag ställer frågetecken på det. Men jag hoppas verkligen att hon tar sin förnuft i fånga och inte låter sig mutas en gång till. För jag misstänker att hon blir verkligen mutad utav den här Magdalena Andersson som står som ett barn i en sandlåda för att inte hon får igenom det hon vill. Och nästan gråter över att hon inte får igenom allt vad hon vill få igenom. Men jag hoppas att hon inte, Kakabakeh, inte låter sig mutas. För då är hon inte väldigt ruttet lingon, det vill jag påstå. Hur i fridens namn i så fall kan en vilde få sitta i riksdagen överhuvudtaget och hålla sig, en endast vilde ska avgöra allt öde för Sveriges land. Det är ofattbart. Det är väl bara i Sverige det får gå till på det här sättet. Jag vet inget annat land. Vi hade ju en live idag och det var ingen tyckte att det var rätt att hon skulle få bestämma att ödes för Sveriges land och Sveriges folk. Det är helt ofattbart. Men där sitter Magdalena Andersson som i en sandlåda och beter sig som ett litet barn. Jag säger bara Magdalena Andersson. Om du tror att du är så oumbärlig så tror du helt fel. Vad jag inte fick sagt i den här liven idag, det var att det var en kvinna på Ring P1. Ett uruselt program dessutom, för Ring Sveb TV är mycket bättre. Där får man säga vad man vill. Vilket fall som helst, en kvinna som säger att Magdalena Andersson är den bästa politiker vi någonsin har haft. Bästa statsminister vi någonsin har haft. Vad är det för en... Alltså det måste vara en riktig förbannade jädra gråsosse som kommer med sådana där påståenden att det skulle vara den bästa politiker vi någonsin har haft. Det är helt ofattbart. Jag finner inte ord för en
För jag ger inte mycket för det överhuvudtaget. Vilket jädra spel. Alltså, låta en vilde sitta i regeringen och bestämma svenska folkets öden. Det är horribelt att det får gå till på det här sättet. Ingen reagerar överhuvudtaget. Det är väldigt konstigt. Jag förstår ingenting. Hur kan det tillåtas i Sveriges land att en endaste röst får avgöra våra öden i Sverige? Tycker inte ni själva där ute att det är helt åt helsike att göra på det sättet? Ja, det borde inte svenska folket acceptera överhuvudtaget. Det är stor skandal att vi ska använda våra skattepengar till att försörja en sån vilde som sitter där och ska avgöra en sån tung fråga. För det första så fick Magdalena Andersson muta henne för att hon skulle bli vald. Så tror jag nog att det är. Vad tror ni? Och så sen ska hon bli mutad nu igen, den här Kakabawi. För att Magdalena Andersson ska få som hon vill. Så hon inte ska gråta krokodiltårar. Och bete sig som en barnunge igen i en sandlåda. Kryp upp ur den där sandlådan nu, Magdalena Andersson, och visa att du är den du är. Gör det. Kryp upp, väx upp. Att du har blivit vald som statsminister, det tycker jag är helt horribelt. Att du har mutare till statsministeruppdraget, det är något fruktansvärt. Så ska det inte få gå till i en sann demokrati. Det finns ingen demokrati överhuvudtaget. Jag måste vara tvungen att höja rösten, för det gör mig riktigt förbannad. Hur det här, det är fruktansvärt det som sker i Sverige. Hur kan du hålla på och muta det till att bli statsminister? Helt ofattbart. Det får inte gå till så i en demokrati överhuvudtaget. Och nu ska du muta det till att Morgan Johansson ska få sitta kvar. Nej, för tusan. Avgå allihop. Så vi slipper det här kaoset i Sverige. Jag är livrädd för att tyvärr så blir det blir att Morgan Johansson får sitta kvar. Tyvärr så blir det nog så. Det blir samma skrot och korn i fortsättningen också. För ni är maktgalna, ni socialdemokrater. Det är en sak som är säker. Jag har sagt mitt, och tack för att ni tittar. Prenumerera, det gratis, och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Och sen vill jag tillägga att jag ska försöka med en ny live. Och då ska jag lyckas. Ha det bra. Ha en trevlig helg. Hej då.